Alright. Hoi, wat zo, mio? Miletilo. Yeah! Heel wat, joh. Heel wat, joh. Ik ben wel leid, hè. Ik ben wel leid, hè. Ik ben wel leid. Weet je het? Ofwel wil je alleen zo'n beetje zo'n meolarom erin, hè? Hey Lenus, waar je al wel? Waar je al wel? Yes? Volgens mij was het zwart. Het is nu, maar wel zo'n faai. Eller? Groen faai, dat is ja, de groen faai. Dus ik kan hem de leer zwart zijn dan. Ja. Heel fred. Ska jag visa en liten runda i bussen. Står vi här. Nya bussen. Nej, vad skoja. Här är den. Ska vi följa med? Ska vi se. Det är jättefint innan den. Ja. Nystädad och allt. Och har vi några sittplatser? 8 stycken. Oj. 8 stycken. Ja. Kommer de borspelen som jag har kollat på den här videon, de kommer här och så skivor på den. Absolut. Svarta skivor, det är lite fint. Men det var ju fint. Här har vi en soffa som är grön. Ja. Gud så fin. Ja, och här kommer köket, köket in, vilken timme eller dag. Här inne är toaletten. Ja, här inne är toaletten. Går man ner här. Här har vi stora widescreen-tvn. Ja då. Men alla kommer att sitta vid. Här kommer en garderob här. Här kommer en garderob. Jaså? Det visste inte så. Nej, det vet här jag. Här kommer säng, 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 säng. Hur många? Säng, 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 säng. Fyra stycken. Fyra stycken. Och här uppe ovanför lastutrymmet kommer en säng där. Det här jag och Mille ska sova. Och en säng där. Det blir nog bra detta. Det är mysigt här inne för er två. Ska vi ha en lucka här så vi kan... Vad var det då att ligga själv?